Hej på er allesammans och välkomna, ska jag säga. Shit, nu är det jobbigt och nu är jag höggravid deluxe. Och det känns, alltså fy fan. Jag har sån jävla värk neråt. Alltså jag har sån tryck. Alltså, jag ska se. Nej, det är helt otroligt faktiskt. Jag tror ju att han har fixerat sig alltså. Och att han är redo att komma ut. Det känns som det, för att han ligger så himla långt ner. Och nu, de senaste dagarna när jag har kissat, så har det varit som slem. Det har inte varit nice i alla fall, när man har torkat sig. Så jag tror ju att det är slemproppen. Jag tror det. Jag ska inte säga att det är det, men det är inte nice i alla fall. Det är så mycket som jag vill säga som inte är... Hej. Vad hörde jag precis? Du har inte sagt till mig att slemproppen har gått. Har slemproppen gått? Jag vet inte. Varför har du inte sagt något till mig? Jo, men alltså för att det var i typ nu när jag torkar mig. Så var det som en... Jag hörde slempropp. Och då är det nära. Hej förresten, fan. Det är så svårt. Eftersom det är första gången så har jag ingen aning. Okej, ska vi se om det stämmer in då. Det kan komma som en enda stor klump. Det märker man torkar sig. Eller så kommer det bit för bit. Det kommer bit för bit. Upplevs som vanliga flytningar. Ja, exakt. Och när den går, då är det inte långt kvar till födelsen. Nej. Det här var ju inte så här, som när jag har kissat mig, då blir det ju bara fuktigt på pappret. Ja. Men det här är ju som klump, eller så... Ja, men det... Ja, det är klumpar. Nej, men det är inte klumpar, det är som att du... Det är som, okej, snigelsläm då? Ja. Det är typ så. Ja. Men jag har jättesvårt att tyda, för att det började igår. Lite grann, så tänkte jag så här, nej men det här, jag bara inbillar mig. Mm. Och så idag var det som, alltså en massa liksom. Då är ju slemproppen gott. Men jag, alltså jag, men, oh my jag vet God. Inte, jag, alltså jag, det här är skitsvårt. Slemproppen har gått. Åk in nu! Nej. Man känner ju han där nere. Får man säga så? Ja. Jag gjorde en hinsvepning på dig igår. Vadå? En hind. Hinsvepning. Alltså jag var tvungen att experimentera lite. Själv? Ja. Oj. Jag var tvungen att känna. Ja. För att jag känner ju att han ligger så långt ner. Och han bara trycker neråt. Och ja. Det, jag har ju sagt, för ibland kan jag bara, ah, shit. Ja, och då blir det så här, vad är det som händer? Ja. Jag måste åka! Nej men alltså, och då undrar ju du vad det är som händer. Men det är att han töjer sig ner, han trycker ju neråt. Fan. Och då töjer sig liksom. Tänk om du är öppen. Så då kände jag så här, okej, jag måste typ stoppa in en finger och känna lite. Vet du vad jag det gjorde jag. Ja. Och då kände jag liksom att okej, han ligger här. Mm, det gjorde jag med. Och då sa jag till dig också att du skulle göra. Mm, och han bad det. För att du skulle förstå att han ligger fan långt ner. Alltså. Vet du vad jag har läst? Vad jag har lärt mig? Jag har lärt mig något nytt om graviditet. Man säger så här, åh shit, du är 10 cm öppen. Jag har alltid trott att det är synligt. Liksom. När jag tittar ner hos dig så är det hål så här, 10 cm diameter. Ja, du tänker att hålet liksom... Ja, det är ett yttre hål, tänker jag. Där man ser. Okay. Att det är så här liksom, som man går, hallå! Det tänkte jag. Ja. Men det är inuti det öppet 10 cm, det är inte där ute. Vad heter det? Vad heter det? Inre blygdläpp och yttre blygdläpp. Nej, men det är ju inte blygdläpp som blir större. Inre hål och yttre hål. Men nej! Livmodershals! Stå kvar där. Ögonbrynen växte ihop. Ja. Ja, sorry. Du. I'm loving it. McDonalds. Ja, ämnet. Jag fattar det. Skål för... Skål. Vad sa du? Håll inte på så där. Jag bipat namnet, Julia. Mm. Jag sa namnet nu. Vi har bestämt ett namn, ja. Nej, men i förra videon så frågade vi om... BB-väskan. Ja, exakt. Och du, idag så här, eftersom slemproppen nu har gått. Det är sjuka att du inte sagt sa till mig första gången i videon. Jag vill inte säga så här, slemproppen har gått, för jag vet ju inte. Nej, men vad är det som är så slem då? Ja, jag fattar. Kan du berätta för mig? Kan någon bara förklara för mig allt som händer? Ja, jag vet. Men då tänker jag så här, eftersom det kan vara väldigt nära nu, så tycker jag att vi packar BB-väskan. Ja.
Och sen ska vi hämta mattan, för vi har ju en matta som ska vara hela det här rummet. Vet du vad jag tänker vi kan göra idag med? Den här lampan ska fan upp idag. Kan du ringa din systers pojkvän och be han komma hit? Ja, men vi ska ju på husvisning. Eller de ska på husvisning. Ja, men han hinner innan det. Nej, han jobbar ju nu, älskling. Han jobbar idag. Ring till honom får du se. Mm, jag får kolla med honom snart. Men BB-väskan. BB-väskan, ja. Vi tar den snart. Jag tänker att vi måste åka och hämta mattan först. Så vi får hit den. Ja. Så vi kan fixa ordning lite. Mm. Eller hur? Nu är det så att Audin här kommer att vara vårt transportmedel till BB har jag bestämt. Baby, godkänner det? Ja. Ja. Så vi kommer köra när vattnet går eller när vi känner att nu är det dags att åka. Då är det Audin. Så vi ska in med Isofix, babyskydd i den här bilen. Ja, det är lite coolt ändå att kunna ta RS5 till BB. Och där vet ni vad jag ska göra? Jag ska folera om hela, inte jag kanske, men ett företag ska folera om hela bilen. Men jag vet inte vad jag vill ha för färg. Jag vet att jag vill ha lite matt färg. Jag funderar på mattsvart, men det känns så jävla simpelt. Så jag satt och kollade lite på mattgrönt. Jag kan lägga in lite bilder som vi ser. Mattsvart. Eller mattgrönt. Eller om man bara vill köra någon skrikfärg. Typ mattgrönt. Alltså mattljusgrönt. Typ så här limegrönt. Va? Ja. Håll käften. Ja. Det där händer inte. Nej, det tycker jag inte. Nej, absolut mattsvart eller mattgrön. Alltså mörkgrön, typ militärgrön. Ja. Men inte i någon jävla skrikfärg. Nej. Frågan måste stämma. Eller? Nej, nej, nej. Jag jävla noga här. Vad sa du? Va? Så jag tänkte, har ni något, någon färg eller någon, någonting som ni vet att det här kommer kanske vara snyggt på RSM-man så får ni kommentera den igen. Nej, kolla där! Oh my gosh, jag inte på dem. Kolla, det är Ankel som ska korsa vägen. Varsågod, korsa vägen ni. Inga problem, jag stannar för er. No, gulligt. Så jävla gulligt. Jättegulligt ju. Alltså vi är sådana djurmänniskor. Ja, det är vi. Det man märker att vi är från landet från början va? Nej, men jag kommer på en liten sak. Vi ska hämta matta som är 3x4 meter. Och vi tog Audi. Ja, men det kom jag på redan innan. Så jag har med mig en extra nyckel. Fall att det skulle skita sig. Ja, för sig. Din bil står... Vi är där vi bodde typ förut. Så du, där står ju din bil. Mm, och den måste vi köra hem. Ja, men okej, okay, då har vi i alla fall... Så vi har en safe. Vi har en plan B. Ja. Yeah. Men du vet, jag hoppar... Jag tror att matten är vikt flera gånger, så det är bara ett stort paket. Mm, vi får hoppas där då. Ja, så det inte är en lång jävla rulle bara, för då kan jag säga, då får vi... Det blir jobbigt. Ja, då blir det jobbigt. Då tror jag inte ens att jag går in i din bil. Det var som jag misstänkte. Det här ser bra ut. Va? Ja, det där ser lovande ut. Ja, den är vit tre gånger tror jag. Jävla bra. Så här ute. Alltså, kolla. Det är ju familjebil. Kolla. Kör vi in den här bara så här. Kolla, alltså, kolla. Jag hade fått plats med en till matta för fan. Ja, det där var klockan. Det var inga problem. Nej. No problemas. Check. Alltså, jag har faktiskt längtat efter en matta. Ja, men jag funderar på om man ska köpa en till matta och ha i sovrummet. Mm. Jag vet inte än faktiskt. Vi får se hur den här är. Ja. Den är stor så fan. Om vi har måttat rätt så täcker den hela det området. Mm. Vi får hoppas att vi har måttat rätt. Eller du? Ja, men det har jag. Du vet, jag har det här snickarblodet kallar man det. Snickarblodet? Mm. Alltså jag, i vår min släkt och så har ju det här med hände och sånt, det har ju varit en röd tråd. Ja, kanske inte hos dig. Ja, vad skrattar du åt? Ja, men du, det sista du är ju... Nej, det, alltså det är verkligen en... Alltså jag älskar, jag är lite händig och jag, jag är en sån som person, lite händig. Så jag har måttat rätt och jag tänker jag ska fan ta upp lampan själv idag. Nej, det ska du inte göra för vi vet hur det gick med min sänggavel som brändes upp. Så du ska nog inte sätta upp lampan. Har jag sagt det till er? När jag skulle sätta upp en lampa i förra lägenheten, då så hängde en sladd ner så här vid sänggaveln. Och så glömde jag koppla ur någonting, tror jag. Mm. Så det blixtrade till och nu har vi ett brännmärke i sänggaveln. Jo, tack. Men
Så du ska nog skippa den. Fast jag vill få upp lampan. Ska vi be Martin komma efter de har visat huset? Då får du ringa till honom. Då ringer du till honom och säger att du bjuder på mat om han kommer och hämtar. Eller fixar lampan. Har jag lite kontakter där. Kommer han fixa lampan? Ja. Hej, det är din svåger. Hej, hej. Tja, svåger. Jag har lite kul projekt till dig. Just det. Vill du sätta upp en lampa ikväll? Så bjuder vi på mat. Vi ska kolla på hus. Ja, efter det. Det skulle vara fint. Ja, det skulle vara fint. Vad slipper du tänka på mat ikväll? Men jag kan ju höra om det sen. Ja, gör det. Spikat klart, där har vi lampan. Klart. Lät väldigt... Ja, jag tror att han satt åt lunch med sina gubbar. Ja, så han... Då blir det lite stelsändning. Ja. Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi åka och köpa grejer till BB-väskan. Aha. Så vi har ju pratat, vi har ju konstaterat att det här är slemproppen. Ja, just jag var det. Jag var lite du, så här. Du ringde lite dina, hålla lite. Du ringde dina systrar. Aha. Och de sa ju det här är slemproppen. Så slemproppen har ju gått i tapper. Jag tog en bild, gjorde jag. Och vi är inte så knussliga så där. Så jag tog en bild och skickade till dem. Ja. Mm. Och jag kommer lägga in bilden här. Nej. Det hände inte. Alltså den får man betala dyrt för. Ja, det, vi har ju startat en OnlyFans. Och där kommer ni kunna följa hela graviditeten med närbild. Det räcker med att ni ska få hänga med på förlossningen, känner jag. Ja, och sen är det så här, vi kommer släppa hela versionen på OnlyFans. Och då kommer jag filma in i Fifi och sånt. För vi har en sån här rörmokarkamera som kommer in. Rörmokarkamera. Ja. Så det kostar 99 kronor i månaden. Så finns länk i beskrivningen. Bra baby, nu släpper vi det där. Det händer inte. Vill ni att vi startar om en fan? Vi pratar om slemproppen nu. Så vill jag ha 10 000 tummar upp på den här videon, så startar vi om en fan. 1-7 dagar så kan alltså du... De säger att det vanligaste tills förlossningen sätter igång då är 1-7 dagar. Det kan även ta kanske 2 veckor. Jag fick puls. Ja, men jag känner att jag är taggad. Ja, det är nervös. Kör bara. Nu kör vi, baby. Rakt in i kacklet. Jävlar, vad det här är stort. Känner du inte så? Jag är nervös nu. Och lite taggad. Alltså, du är så söt. Ja, men jag... Men det är för, man vet inte vad man ska förvänta sig. Nej, alltså, man vet inte vad kommer hända, liksom. Det ska bli kul att kunna dela med sig av den här resan till er. Att ni får se förlossningsvideon. Ja, men faktiskt. Det är kul att ni har hängt med liksom hela vägen. Ja, ända från start. Ja, det är verkligen. Och ni har fan hängt med ända från start när hon blev gravid. Ja. Och alltså, jag är så jävla tacksam för alla tips och alla jävla... Ja. Alltså, ni har hjälpt mig så mycket på vägen när man har undrat något. Mm. Vilket är skönt. Verkligen. Jag mår ju verkligen illa. Ja. Alltså jag mår jätteilla. Jag har inte mått illa på kanske, i alla fall 2 månader. Nej, men nu kommer det. Men nu det måste betyda att graviditeten säger till dig så här, nu ska du föda snart. Alltså det går inte att åka. Jag kan inte åka i den stämma männen för hela tiden. Bara så du vet, om du gasar kärlek kommer jag spy snart. Men sitta och kärringköra för fan. Men jag mår ju illa och jag vill gärna inte spy i din bil. Alltså. Nej, det vill inte jag heller. Då känner jag mig lite taskig. Jag tänker att det kanske är bra om jag gasar på lite så att bebisen känner jag så här. Det här är karusell. Här vill inte jag vara längre när jag kommer ut. Men det vi ska göra nu. Vet du vad vi ska göra? Vi ska gå in och kolla om de har ettor i blöjor. För det verkar vara slut överallt. Ettor? Eller storlek? Storlek 1 i blöjor. Där ska vi hitta. Ja. Sen har jag Libro, så här gratis paket man får när man blir pappa och mamma. GV5. Så den ska vi hämta ut och gratis. Ja, spara lite pengar. Spara lite money. Ja. Jag tänker att det är bra grejer att ha i BB-väskan. Oh. Alltså typ. Min fucking bror alltså. Yeah, min fucking syster. Min syster. Yeah. Kom min syster, kom för hångla lite min syster. Men ew, att du gick med på det. Ja. Mamma. Nej, slut. Min sexiga mamma. Är du min mamma? Vilken röv du har mamma. Baby, folk kollar ju. Åh, mamma! Ska jag fria? Alltså ibland känner jag. Jag älskar dig. Jag vill bara... Nej. Hon gick ju nästan på det. Hon gick ju nästan på den damen där. Ja. Hon stannade till och med upp. Och tänkte gratta mig. Och tänkte, för helvete, att flyga på ICA Maxi. Finns det en off-knapp på dig?
En off-knapp. Ja, ah, men bara stänga av dig och bara... Nej, zip. Du rör en låt. Nej. Ja, could stay away. Jag ska bara brösta. Kan du komma med då? Nej, jag ska bara brösta. Det här måste vi på. Hallå, nu kommer vi här! Håll käften nu. Stay weird. Kolla här nu. 16 stycken för 199 kronor. Men det kan inte vara 16 paket. Jo. Jag tror det är 16. Ursäkta. Visst är det 16 stycken paket? För 199. Det är ju inte 16 servetter. Ja, det är bra rea alltså. Ja. Det är skitbra. Yes. Det kör vi på. Mm. Det var en jävla dum fråga från mig också. Det var som frågade så här. Hallå, det här är sugröret i borsten. Är det 44,90 eller? Är det det? Ja, det måste ju stämma om det står där. Det är lika dumt. Och alla tänker här nu, ska de bli föräldrar? Alltså jag kände den viben. Hade jag gått förbi så hade jag tänkt, hjälp stackars barn som ligger i den magen. Vad är det för trämänniska? Jag vet inte riktigt. Jag känner mig bara lost och förvirrad. Känner du behöver jag. Jag vet tuttinlägg. Inte eller? Ja, här. Exakt. Här har du som man lägger i bröstet. Brösten. Mm. Engångsbruk. Mm. Vill du precis ha det? Ja, ja, ja. Ska man slänga dem här sen? Sen slänger man dem. Hur många är det då? 30. Det räcker ju en dag. Ja, så kan man se det. Jag vill ta en sen tror jag man behöver en sån här. Ifall de inte kan titta på bröstvårtan. Då tror jag man har sån där. Nipple shield. Andningsvårdsskydd. Då tar man på den på bröstvårtan, tror jag. Ja. Men det här då? Vi tar allt som finns här nu. Nippelcare. Lugnar och skyddar torra och spruckna bröstvårtan. Ja, de är rätt så spruckna. De är ju det. Kolla. Jag tror du skulle flasha hela pastan. Får se. Ja, nice. Torra. Här har vi den berömda väskan. Ja, vi hämtar den nu. Vi hämtar den i någon sån här förbutik måste man hämta den. Mm. Ja, men håll för fan! Du Sven. Ja, det är ju sällan bra att de ger sig gratis grejer. Helvete, vad är det? Blöjor. Man får ju blöjor, här har du blöjor. Men vad stod en fyra på den? Fyra, det är stort. En trea, ja. I blöjor. Ja. Aha, en binda. Mm. Det är roligt för dig, varsågod. Va, för mig? Ja, kul. Ja, vad är det där då? Intim. Intim tvål typ då, eller? Ja. Eller är det? Kul. Babyolja. Olja. Fan vad grejer det var i den där. Och den här är ju populär, har man ju sett, ja, bland barn. En till babyolja. Ja. Tycker du att det är kul? Nej. Jag märker det. Lite våtservetter, för det har vi ju inga nu. Ja. Perfekt. Ja, här kommer ju blöjor då. Är det slut? Och sen har vi lite broschyrer. Man får någon sån här... Presentkort. Jollyrum, ja, blö, blö, blö. 150 ja, kronor rabatt. Ja, vi lottar ut den. Vi lottar ut det här Jollyrum presentkortet. Här är koden. Försten ut vinner. Försten ut vinner. Där är koden. Så försten som handlar på den här vinner. Check. Undrar om det är någon som handlar på presentkortet där. Ja, men det tror jag. Tror du det? Ja, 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 ja. Vad ska vi packa Libre-väskan i? Du har den där lilla Libre-väskan, eller? Den är för liten. Tror du att det där räcker? Då packar jag ner här nu då. Nej, men nej. Fast nu måste vi tänka lite här nu, va? Ja. Blöjor. Blöjor. Inte alla. Är jo, blöjor vi tar räcker med hela paketet. Nej, nej. Men alltså, Julia säger att hon använde hela det här paketet. När hon födde? Ja. Oj. Våtservetter. Mm. Bindor. Ja. Så den här glider med. Hör du mig? Va? Är du med? Ja. Vi tar med det här. Inte väska. Jo. Va?
Älskling. Ja, men nu, det är så mycket grejer. Kan du gå ut, snälla? Eller sitta och kolla. Sitt. Den här, vet du vad man har den till? Vad bebisen? Tänker du att det är en fri väska? Jag tänkte, fan vilka vad du tänkte. Ja, den här får han ligga i och typ sova i och så. Ja, ja, klart. Den tar vi med. Ja. Alltså du, jag gör ju hellre själv egentligen. Ja. Det är det som är problemet. Ja, jag vet. Ja, det är nog bättre om du köper det där så löser jag. Jag kan lösa, vet du vad jag kan lösa? Mattan. Mm. Jag löser mattan. Ta med dig hunden. Ja, okej, okay, kom. Tack. Tack så mycket. En pyjamas, den där är ju en till 3 månader då. Den har vi en till pyjamas. Ja. Tror du den här kom in i hissen eller? Nej. Nej. Vi har varit och köpt lite mat nu och hämtat din syster och hennes kille som ska hjälpa till med lampan. Ja. Då krävs det ju en lång jävla stege. Ja. Och det har vi här. Det är nog bra att man får låna en stege. Det är jättebra. Så en sån här har man kanske inte till hands. Det är bra kämpat älskling. Åh oh, gud. Klara, färdiga. Helvete, vad starkt. Fast det är många som inte funkar. Det är hälften funkar inte. Men de kanske inte är åtskruvade bara. Nej, kan vara det. Ja då, för fan. Fan vad underbart. Underbart. Nu, kan du säga nu att vi är helt jävla klara med lägenheten? Är det någonting mer? Lampa i sovrummet kanske? Jag hade velat ha en likadan sån här lampa i sovrummet. Sen känner jag att jag är klar. Ja men det är väl typ lite lampa. Ja, hans rum behöver få upp. Och 2 lampor till. Sen är vi helt jävla finito. Ja, men det är inte så att jag... Det är gardiner. Ja just det, gardiner. Men vi har faktiskt... Det kommer några... Ja. Imorgon så ska jag komma och kolla på våra mått på fönster och hur, vad som skulle kunna passa de här fönstren och liksom. Man behöver ju ha lite speciellt. Så vi får se vad de har att komma med och vad de har att säga. Mm. Men det känns ju skönt för de kommer imorgon så det är också en sån här bock, en check. Mm. Så det känns bara underbart. Skönt att vi hann landa innan barnen kommer. Ja, men det är och så jävla sjukt. Vi kollade din syster, hennes svämpropp. Mm. Det var typ en liten snackis inom familjen. Så jag vet inte fan. Det var typ att jag hade googlat på svämpropp och sen sa hon att ja, min svämpropp har ju gått. Hennes svämpropp hade gått den 5 juni. Mm. Och hon födde den 10 typ. Mm, hon födde den 10. Ja, så 5 dagar efter så födde hon. När hon alltså, sen kan det vara olika, det kan gå där, 4 veckor. Alltså det, ja, vi ska inte ställa oss in. Nej, men i mitt huvud så tänker jag, nästa vecka, då kommer han. Så kanske, nej inte nästa video kanske, men nästa kanske, då är det förlossningsvideo. Ja, det är helt starkt. Oh, ändå att det är så nära, alltså, nej, det, jag förstår inte. Nej, jag fattar inte Men det inte är också så jävla skönt, alltså. Mm, jag tycker att det... Men det känns som din mage är gigantisk. Tack. Tack. Det är väl en kommentar? Eller elakt? En kommentar, ja. Är ni elakt? Nej, jag vet ju själv att den är stor. Jo, men jag tänker så här. Tänk om de har räknat fel lite. Mm.
För vi puppar ju som fan. Puppa. Ja. Puppinuppa. Vi puppinuppa som fan. Så jag vet inte vilket jävla datum vi puppa. Och det blir nej, till. Vi var väldigt oklara där. Mm. Så de tyckte själva att vi var lite konstiga. Typ, när, för att de frågade så här, men när skedde det här då? Inte fan vet jag. Ungefär, och vi var så här. Vi vet inte. Du, like, bara, nej. Nej. De går ju efter typ alltså, längd och vikt och lite så på vad han var då. Men det är ju så här, man är lite spermie typ fortfarande då. Känns det som. Så det kan ju inte vara så lätt att mäta. Nej. Men BB-väskan är klar. Nej, inte riktigt. Nej, nästan. Vi är inte klara. Men vi är nästan redo att åka. Om vattnet hade gått nu så hade vi kunnat lösa det. Så vi är dyngredo. Det är bara att fixa isofixen i bilen. Det är det enda vi inte har gjort. Det kan vi göra imorgon. Ja, den måste in alltså. Så får vi tacka så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Och tusen, tusen, tusen tack för att ni följer vårt liv. Alltså det var till och med en tidning som var här och intervjuade oss i förrgår. Norrköpings tidningar som pratade, ja, men vi frågade lite om så här, vårt liv, det här med YouTube och hur stort det har blivit på så här kort tid. Och det är tack vare er liksom. Ni är fan grymma alltså. Verkligen. Jävla grymma. Men det sa alltså. Vi också. Alltså det är ju, ja. Det är vi sjukt. Fattar ju inte själva hur fort det har gått. Nej. Och jag sitter och funderar på så här, hur kan vi utveckla det här du och jag? Alltså jag skulle vilja att typ du och jag skapar någonting ihop. Alltså har ni någon fundering på vad vi kan skapa? En produkt eller någonting vi kan skapa som är så här, som binder oss alla så här? Ja. Någonting. Jag skulle vilja typ så här, utveckla det här. Men ja, glöm inte att trycka på tummen upp. 10 000 likes över med OnlyFans har vi sagt. Just det. Kommentera något fint, ja. Så svarar vi på det. Och glöm inte att... Kommentera? Nej! Prenumerera? Ja, så hörs vi. Ja, hade du sagt det ändå? Ja. Ja. Hej, hej. Kia vill också säga hej då. Kia, kom säg hej då. De har inte sett dig på länge faktiskt. Kom. Hej då alla tittare. Hej då tittarna.